Hello, boys. Rookie Mythology 12-13. Random. Vad hände? Chelsea målar. Are you kidding me? Med ett rött kort. Weird. Ja, hur som helst. Jag har lagt upp det på det viset. Enligt önskemål. Och som vanligt kör vi tre gånger random. Vi ser. En, två. Klockan är 20 över 8. Nej, 8 över 20 menar jag. Då kör vi tredje. Lycka till. Three times. Ska vi se. Kopierar vi. Klistra in. Thank you.